Hej allesammans och välkomna till en ny omgång med Rensa smink med mig. Den här lilla serien är i tre delar där ni kommer få vara med mig och gå igenom varenda liten sminkprodukt i hela min sminkkollektion. Vad får stanna, vad är gammalt, vad är dåligt, vad är bra och vad åker i papperskorgen. Så glöm inte bort att kika på den här delen, ni är redan här, välkomna till det. Och så hoppar vi in när jag rensar alla dessa lådor med smink. Stone fanns ju i exakt 2,2 minuter innan den discontinuades, vilket är synd för det här är något av det finaste Urban Decay har släppt. But it is what it is, bye, be gone. Det enda paletten som jag tror från Urban Decay jag kommer behålla är fuck it. Jo, men jag tror att jag behåller den, det här är Naked Reloaded. Det är en väldigt fin neutral palett, den kan få vara kvar. Men alla mina andra, Cyber, Heat, Ultraviolet, Wild West, jag kommer aldrig använda de här igen. De börjar allihopa bli gamla och om det inte blir någon mer Urban Decay då blir det ingen mer Urban Decay. Jag förstår inte ens varför jag ska hoarda de här liksom för alltid. Det gör mig typ bara irriterad och höra att jag ska ha de här kvar. Så nu är det fan fullt på utrensningshyllan här över, hörni. Jag får slänga bort. Mina två Viseart paletter får absolut vara kvar. Något formulamässigt av det bästa som finns på marknaden, ska jag säga till er. Nu kommer jag att poppa ner de här och så får jag väl städa sen. Den här är jättefin, Too Faced Born This Way Sunset Stripped. Om den här finns att köpa fortfarande och ni gillar neutrala paletter så är den här svinbra. Den släpptes förra året någon gång. Alla mina Kaja paletter kommer jag ha kvar, jag har inte så många. Jag har rensat ut några tidigare, men jag behåller dem på grund av content. Och Tarte Lett ifrån Tarte finns ju inte heller att köpa längre. Också jättefint, något av det finare Tarte har släppt. Men finns ju inte att köpa längre. Jag fattar inte att en del märken envisas med att göra limiterade efter limiterade efter limiterade. Och för en content creation del och influencers som har så stort liksom. Det är ingen som vill köpa limiterade grejer längre om det inte är någonting väldigt speciellt. Som till exempel, ja men vi säger Prince-kollektionen ifrån Urban Decay. Jag menar, alla som älskar Prince kommer ju bara wow. Men det är också så här. Utöver det så finns inte det finns inget utrymme för limiterade kollektioner på det sättet som har varit coolt innan. Jag vet inte hur ni känner, men ingen, alltså jag hårdar smink för att det här är mitt jobb. Men jag känner ingen i mitt verkliga liv som vill sitta hemma med 6000 limiterade edition produkter. Inte jag i alla fall. Så it can go. Sen har jag då den här inne. Den här liksom, vad ska man säga, jag rev ju ner hela skiten här nu då, goals. Den här plastbacken typ. Här har vi en Kaja palett till, den får jag vara kvar då. De här görs ju inte längre och finns inte längre att köpa, jag använder dem aldrig. Det här är Huda Beautys, det här då. Det här är Coral Obsessions, Ruby Obsessions, svinfin. Topaz Obsession, Sapphire Obsessions, Emerald Obsessions, Amethyst Obsessions och Electric Obsessions. Och den här hatade jag, with a burning passion. Men de här är jättefina, majoriteten av dem. Men de här görs inte längre, de har inte gjorts länge på de här pappkartongerna. Och jag tycker att det är synd att Huda Beauty har gått ifrån det här, för konceptet finns kvar. De här ska i alla fall ut, jag vill inte ha dem kvar. De bara tar plats. Men Huda Beauty kör ju då, nu ska vi se här. Huda Beauty kör ju då det här konceptet fortfarande. Med de här, vad ska man säga, den här typen av förpackning. Eller vad man ska säga. Men de har gått över till plast. Personligen så föredrar jag papp. Pappvarianten, de är lättare att ha med sig, de väger mindre. Mycket smidigare, du vet, så här, stapla ha med och ingenting. Jag föredrar det. Och jag gissar också, och jag tar inte gift på det, att det här är mer hållbart. Jag tror det, men jag vet inte helt säkert om det stämmer. I mitt huvud så är papper mer hållbart än plast, men det är inte alltid säkert. Alltså du ska inte vara helt lura så, jag bara, ja jag vet fan. Det här är i alla fall Lovefest, en av de senaste paletterna från Huda Beauty. Den finns fortfarande att köpa. Jag gjorde en hel video på den här kollektionen, det var en jättefin kollektion. Den kommer jag behålla. Colorblock-paletterna finns inte längre att köpa tror jag. Och det är en anledning, för de här sög röv. Ja, det gjorde de. Sjukt fina. Eller sög verkligen båda röv? Vad spelar det för roll? Hej då Huda Beauty. De här däremot, superfina. Det här, de här finns fortfarande. Det här är Caramel Brown.
chocolate brown, toffee brown. De allihopa kommer jag behålla. Jag sminkar ju inte professionellt längre, speciellt inte från mitt personliga stash, men jag sminkar mina tjejkompisar här hemma inför fest bla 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 varje vecka, eller varje månad i alla fall. Och de älskar den här skiten. Så de här kommer jag ha kvar till såna tillfällen. Helt klart. Sen har jag alla tre Wild paletterna. De är också relativt nya. Det här är Wild Chameleon, Jaguar som är så jävla fin, och Python som är min personliga favorit, som ni ser på färgerna såklart. Och de kommer jag ha kvar för de är relativt nya. Swatty-paletterna gjorde jag Instagram-video på. De är bra, men jag har hört så jävla mycket negativt om det här företaget. Så jag tänker typ att jag kommer inte använda dem igen. Jag har inte varit så sugen. Jag vet inte vad som är sant och vad som inte är. Men när man hör mycket skit om ett och samma företag från många olika källor, då kan inte jag låta bli, och du vet, rycka lite i att det inte känns bra, förstår ni? Det är en sak, jag lyssnar inte på bullshit, men när det kommer från många olika hörn så kan inte jag låta bli typ. Med det sagt, de här var jättebra. Jag har videor allihopa på de här på min Instagram. Om ni är sugna så se till bara, så ska jag leta reda på dem och länka till er. Skriv bara en kommentar här nedanför. Men de får gå. Fy fan vad jag rensar ut paletter. Nu ska jag se hur det ser ut på toppen. Okej. De här Glossier Quadsen. Hej då. Alltså jag vet inte ens vad det här var för någonting. Det är alltså en och samma färg i matt satin och skimmer. Och de, konceptet är ju, är den här ens använd? Det är den fan inte, den ger vi bort. Den här är använd. Konceptet är ju inte ens speciellt bra. Jag gillar tanken på tre färger. Men en behöver ju vara lite djupare, en behöver vara lite ljusare så. Plus att förpackningarna, vad fan är det här? Bulk mania liksom. Ja, jag skitsamma i alla fall, jag vill inte ha dem kvar. Jag kommer rensa ut dem i alla fall. Helt klart. Jag har en liten fyrkod ifrån MAC, det är med deras singelskogor i bara. Så den kan vara kvar. Och en liten Pat McGrath palett, den här har jag fått. Det här är Celestial Divinity Luxe Quad. Den ska jag ha kvar, älskar. Jag har en liten Charlotte Tilbury här, vi pratade om det tidigare ju. De här var inte samma väl? Frågan är om jag behöver kvar båda, men de är ju fina. Jag tror kanske att det finns ett tillfälle för de här, så de får vara kvar. Den här tror jag inte görs från Makeup Mecca längre. Tasty Olive. Jag tror faktiskt inte att den gör det. Nej, jag tror inte det. Den här ser ut. Nu är det fullt på bordet över mig. Ilja, den här var inte, den var okej. Den skiter vi. Här har vi alla Beauty Act-paletterna. De får definitivt vara kvar. Det här är deras fyra som finns permanent i deras kollektion. Och jag gör ju som sagt ganska mycket Beauty Act-content. Så de får vara kvar. Stoppa dem bakom Huda Beautyn här. Tror jag stoppa tillbaka dem här så att det är lite lättare att hantera. Kylie Cosmetics-paletterna var faktiskt jättefina, jag gillade de här. Och det är nog första gången sakerna som jag är ordentligt positiva till från Kylie Cosmetics. Det här är Bronze Palette och det här är Mauve Palette. Den här är jättefin. De får vara kvar. Så det är så. Alla tre såna här små Norvina-paletter då, som är samma som de stora vi pratade om innan. De som är här borta i hörnet. De får också vara kvar. De här använder jag så ofta när jag resa någonstans. Det här är Mini Pro Pigment Palette volym 3. Det här är volym 2. Den här. Jag hade den på en gala en gång. Och jag kan fortfarande avguda det. Och den här är sönder tror jag. Den här var så fin. Jag tog sönder den på ett event en gång. Eller när jag var iväg på ett event. Men jag tror ändå att jag behåller dem. Den här sög röv från Hourglass. Så den slänger vi så in i helvete. Too Faced, That's My Jam. Jättefin, men den säljs inte längre. Faktiskt. En liten Natasha Denona, eller liten och liten, men det är miniformatet ifrån, eller ett av Aisha Pellerna 5 pants-paletterna. I Will Keep for Show. Sigma Enchanted. Nej. Kommer inte använda. Urban Decay Naked. Den här är så bra. Om man gillar en neutral, lite ljusare look. Jag har smält ögonskugga överallt. Då älskar man den här, men jo fan, den här älskar jag. Jag ska ha den kvar. För personal use.
lite små paletter ifrån Natasha Denona. Jag hade ju en till här uppe, en av de nyaste. Retro Mini, Mini Biba och Mini Glam. De här är också juliga, jag har en jätteliten sminkräcka med mig. Absolut fantastiska. Och det är samma sak med alla mina såna här minisar ifrån Natasha Denona. Det här är Mini Sinon, Mini Retro frågetecken, nej Sendo är det här. Tropical, Glam, yes, Mini Glam, Mini Sunset, nej, Mini Nude var det. Mini Love, den här är så jävla fin. Det här är Mini Metropolis, jag har inte den stora den. Sunset och Love. Jag har två Mini Love, vad fan är det här då? Nej, Mini Crush heter den här och Mini Love. Men de släpptes med Love i alla fall. Och jag kommer behålla alla de här för att det är mina absoluta favorit resepaletter, ska jag säga. För att de är ju i helt ljuvlig storlek. Så jag ska stoppa tillbaka dem här, ser du? För de är så små så de kommer rymma annars. Och det vill inte vi att de ska. Så. De här Fenty Beauty-paletterna. De är okej. Men jag kommer aldrig använda dem igen. Eller kommer jag göra ett full face 50? Kanske. Eller? Nej. Ja. Nej, det kommer jag inte. Om jag undrar så kommer jag inte. Här är också jättetrevlig travel-palett. Det är en mini-palett ifrån Viseart. Jättefin. Här är vi tillbaka på LO Cosmetics då. Det här är deras första mini-paletter. Det är Metallic Mysteries och Enchanted Secret. De här sparar jag av sentimentalt värde. Det är inte ofta jag sparar saker från, alltså på grund av så här bara, åh, men jag har så mycket minnen till de här. Och jag avgudar ju Linda Hallberg och LO Cosmetics. Linda Hallberg är ju typ min, ja, jag kan inte, idol tycker jag är fel ord att använda. Men hon är verkligen en husgud i det här hemmet. Sen är det då Enchanted Mysteries. Där det är två stycken Enchanted Secrets. Och två stycken Metallic Mysteries. Och Metallic Mysteries 2. Och de här vill jag begravas med. Om frågan någonsin kommer upp. Den här från Rare Beauty var väl okej. Stor chans att jag kommer göra något full face av Rare Beauty. Någonting sånt. Så den kommer jag faktiskt ha okej kvar. Sen har jag en liten Ofra, den här lila, ljuvlig. Fy fan vilken söt. Den här packar jag alltid om jag vet att jag ska på med någonting lila. Som jag till exempel har idag. Om jag ska iväg någonstans. Så den får vara kvar. Sen har jag pastellpaletten från Beauty Bee. Ni vet ju redan att jag älskar den. Jag borde dock lägga den med de andra Beauty Bee-paletterna. Så jag tar upp den här då från bara så att de är samlade. Och sen är det här Mini Soft Glam från Anastasia Beverly Hills också. Ljuvlig! Fan vad mycket jag rensade ut där. Det blev inte så mycket kvar där i, ska jag säga. Men, är det så var det dess. Alltså typ halva den här lådan försvann ju typ. Jag vet att ni inte ser kanske perfekt, men typ halva den här lådan. Som sagt, jag fixar inte ordning det riktigt än. Ögonskugga överallt nu. Men, jag ska fixa i ordning de här lådorna i slutet. Då hoppar vi till nästa låda. Sista ögonskuggslådan då. Ja, jävlar. Dominique Cosmetics, den kan vi rensa ut. Jag använder den aldrig någonsin. Det är helt sjukt vad lite jag använder den. Det är helt fullt över mig nu. Den här Lorac-paletten är skitfin. Borde använda den mer. Den ska jag ha kvar. Jag får lägga lite här nu då. Här har jag en palett som jag inte använt än från Beauty Bay. Men den är så fin. Jag vet inte om den säljs fortfarande. Men jag tänker plocka ut den ur kartongen nu. För att jag ska ha den kvar och jag tänker använda den. Två stycken paletter ifrån NARS. NARS är också enormt duktiga på limiterade grejer. De här finns ju säkert inte kvar, men jag måste typ titta det. NARS gör fina paletter och jag gör en del. Fan. Jag vet fan. Om de här finns kvar. Om de här finns kvar. Jävla plastlappar i. Helvete. Om plast, om de finns kvar så, fan, nej, palla inte. Fuck you. Jag älskar NARS, men någon jävla måtta får väl vara på galenskapen. En till teknik jag aldrig kommer använda. Charlotte Tilbury. Jag har typ bara en fullstorlek. Den är fan fin, den får vara kvar. Melt, den här är så jävla fin. Den får vara kvar.
Rebecca Stellas The Original är magnifik. Nu äger ju Lyko också Rebecca Stellas sminkmärke numera. Så är ni, jag ska bara flytta er lite kanske. Är ni sugna så finns det på Lyko exklusivt numera. Riktigt bra faktiskt. Den här köpte jag på Lyko någon gång och den är jättefin, men jag använder den aldrig. Så fuck it. Jag tror jag får dra fram min stol här. Här när jag börjar lägga skräp på den. Naughty-paletten från Huda Beauty. Den är bra. Den får vara kvar lite till tror jag. Den här är bra gammal. Matte Spectrumet från Zoeva. Nej, vi slänger den. Paletten med Kendall och Kylie. Gjorde en hel kollektionsvideo. Jag vet att ni verkligen, verkligen gillar när jag gör Kylie Cosmetics video. Vi får se vad jag kommer fortsätta med det. Men nej, jag slänger den också. Båda de här är så fina. Men alltså de är gamla nu alltså. Det är Lime Crimes, Venus XL och XL2. They are old man. Old. Tati Beauty kommer jag aldrig att slänga ut. Tati är ju en amerikansk youtuber. Hon hade sitt egna märke som heter Tati Beauty. Och det här är en av den bästa formulan som finns. Kommer aldrig slänga ut. Sen har jag massor här paletter ifrån ett märke som heter, ni ska få se, Ace Beauty. Det är riktigt om man säger så. Och jag har inte använt de här tillräckligt. De är inte jättegamla. Jag har fått dem av min vän Angelica Nyqvist. Och jag har inte testat, alltså jag har testat alla. Eller jag tror i alla fall att jag har testat alla nu. Och några flera gånger. Men jag har inte testat dem tillräckligt. Så de här får faktiskt vara kvar. Samma sak med den här. Jag har pratat om det innan att jag använder. Nej, jag kommer inte använda den här. Det här är Nathalie Berzelius The Riviera Box. Den här är alldeles för dyr. Jag kan inte rekommendera den här. För den här kostar typ, jag vet fan, för en neutral jävla palett liksom. Skitmycket pengar. Jag pallar inte. Oj, oj, nu river jag ner saker. Den här Be Perfect Carnival paletten är ljuvlig. Och den vill jag absolut ha kvar. Jag vill köpa de nya, de här. Men ser det ut som att jag behöver fucking mer paletter eller? Nej, Margareta, det gör du inte. Och det vet du. Jag river hela jävla lådan här. Den här kan vi behålla från Colourpop. Den här älskar jag. Det här är Fade Into Hue. En av mina favoritköp från Colourpop någonsin. Den är inte helt vansinnigt gammal. Jag tycker mycket om den. Och gör vi någon Colourpop-video så är det kul att ha någonting kvar. Den är en till exempel Beauty. Den kan vi slänga ut. Här är Mikaela-paletten med Glamlight. Jag har aldrig testat den här ens. För att den här kom alltså typ 6 månader efter att vi hade beställt den på lanseringsdagen. Och det blev aldrig att jag gjorde någon content med den. Men jag har inte haft hjärta att slänga ut den så. I don't know. Allting ifrån Morphe. Slänger vi ut, inklusive Jaclyn Hill originalvaltet. Varför undrar ni då? Morphe ligger just nu i en stämningsansökan. För det första så har Morphe gått i konkurs. Och sedan ligger de just nu, och de har gått i konkurs av den här anledningen. Eller liksom att de kommer det med massor av människor har stämt dem. För att det är massa olagliga kemikalier och massa sånt i alla deras paletter typ. Och det är ju fruktansvärt. Alltså folk, de har ju sålt miljoner enheter till influencers. Jag kommer slänga alla mina paletter ifrån Morphe. Och det är ingenting som jag längre kommer att prata om eller ens referera till. Och jag kommer slänga allihopa. Och de kommer åka i papperskorgen. Nej, farligt avfall kommer de åka till. Cash Beauty är en jättefin palett. Cash är ett influencermärke, jättefin. Den kommer jag säkert vilja ha i framtiden. Här ligger de då. Sen är det då alla mina Beauty Bay paletter som jag pratade om tidigare. Här är då de stora varianterna. Absolut ljuvlig formula. Wow, de är enorma, men de finns ju mindre storlekar som ni såg innan. De kommer jag ha kvar. Här ligger alla mina Morphe paletter. Inte för att jag gör mycket content med Morphe längre, men jag ska slänga allihopa. De kan allihopa fara åt Fandesh for all I care. Sen har jag då alla mina Beauty Bay paletter här. Jag har, ja ni kan få se dem. New Romantic. Sedan är det Wilderness som jag tror är min favorit. Som ni kanske förstår på färgerna. Age of Opulence, den var också jävligt fin i för sig. Sedan har vi Sweet Horizons. New Mood. Och jag hatar de här plastlapparna. Sen har jag 2 stycken som jag inte längre än har kommit till. Men jag kan plocka upp dem ur sina kartonger för jag kommer absolut. Och vad heter det? Vill jag ha dem kvar, som sagt Beauty Bay. Gör en helt sjukt fin formula. Det här är Love Notes. Kolla vad fin. Helt sjukt fin formula. Och då menar jag helt sjukt fin formula.
till hur billigt pris som helst. Alltså de här stora paletterna som är så här stora alltså, som heter Bright är det här då. De kostar 300 spänn punkt flat på säck. Och sen går det ner att de här är dyrast liksom. De här, vad ska man säga, som jag pratar om här uppe. Du vet den här storleken eller mellanstorleken som jag visade innan när jag rensade paletterna, så alltså i första lådan, de kostar typ en hundring. Nej, 120 tror jag den här storleken kostar. Det är helt vansinnigt bra. Och sen så är det också, i den också så är det Nikki Tutorials collab med Beauty Bay. Och det här är den enda som jag inte tycker om är från Beauty Bay av dem jag har testat. Den här har inte samma formula som resten. Så den här är jag och hela världen besvikna på. Men älskar Nikki T, så hon får finnas kvar. Hiccup får vara kvar. Milani kan vi hiva ut. Den här finns ju inte kvar ifrån MAC längre. Den här var en sommarkollektion, skitfin, men den finns inte så den hivar vi ut. De här däremot är, library-paletterna är permanenta och jättefina, så de kan få vara kvar. Warpaint, det här är Evelina Forsells palett, den får också vara kvar. Sen har jag min vän Angelica Nyqvist, hennes två collab-paletter. Club Nebula med Kaleidos och hela paletten ifrån Odin's Eye. Och de kommer jag också ha kvar för, alltså kolla bara vad vacker den här är. For life, alltså Angelica är ju en av mina närmaste vänner och jag älskar henne till döds och hon är en, inte bara en fantastisk influencer och liksom rolig att titta på, så hon är fantastiskt givmild och snäll och trevlig och hon förtjänar all lycka i världen och jag är så stolt över att få vara del av hennes liv när hon har fått göra så fina projekt, ja annars också såklart. Sen har jag också The Escape Pod ifrån Kaleidos, sjukt fin, får vara kvar. Och så har jag två stycken paletter ifrån Odin's Eye som jag faktiskt inte tycker om lika mycket. Så de kommer jag rensa ut. Hela paletten dock har en helt magnifik formula. Det märks att Angelica har varit med och även fått bestämma formulamässigt hur den här är. Och i den här lådan så rensade jag ut, jag vet inte om ni ser, typ 80%. Alltså jag har en stor jävla hög här. Och jag vet att den där lådan gick betydligt snabbare, men det var för att det var mer kategoriserat här. Så nu ska jag försöka organisera upp de här palettlådorna innan vi går vidare. Men, alltså vänta ni bara, mängden jag har rensat ut hörni. Hög nummer 1 med utrensat. Alltså det är så, jag har en låda här bakom som jag kommer slänga de här i. Så mycket paletter, men sen ska jag bara, jag gör bara så här tror jag. Kolla här uppe. Alla de här paletterna har jag rensat ut. Och det känns som att en klump har lyft så, och det är lager här bakom. Det känns som att en klump har släppt ifrån mitt, min kropp. Här borta ler med paletter, men det är det jag ska ha kvar då, som ska i lådorna igen. Men alltså jag tror att jag rensade ut hälften av mina paletter. Om inte mer. Fy fan vad jag är duktig! Woo!
Okej, det här är min blandlåda. Vi har kajaler, vi har ögonskuggsbaser, glitterglue, brynprodukter, ögonskuggsbaser, lite blandat skit, glitter, pigment. Alltså vi har så jävla mycket skräp här i. Och ja, låt oss säga att jag använder inte mycket av det här förutom typ min glosskonslåda. Och kajalerna då. Här ligger det först en cosmetic pads. De ska inte vara den här lådan. Jag har en miscellaneous låda och sånt längre bort, så den lägger vi tillbaka där. Mina brow tints har legat här. De kanske får fortsätta göra det. Det här är Rapids Tint Your Brows at Home Kit. Jättebra. Refectosil som är mitt... egentligen är de här till mitt professionella makeup artist kit, men det är de som har blivit över som jag inte har öppnat någon gång. Depend gör också jättebra brynfärger. Jag tror att jag ska lägga dem här någon annanstans. Typ i den där lådan som jag la här borta. Jag ska städa lite i den sen, men oavsett så är det så. Sen har jag en med glitter här. Här är bara en tom akryllåda. Här är det glitter. Det här är ifrån märket som heter My Pure Glitter. Det är ett svenskt märke som gör, vad heter det? De gör ekoglitter. Så det här är nedbrytningsbara glitter. Jag har använt dem lite grann, de är väldigt fina. Men jag tänker att jag kommer få plats med dem nu uppe i mitt sånt där torn. Där uppe. Så jag tänker att jag ställer bara upp dem där uppe helt enkelt. Och lägger dem i min lilla lure. Alltså min... Den här är lite kaotisk då. Det här är alltså mina eyeliners, vattenaktiverade eyeliners ifrån Gloss Gods. Jag har alla färger tror jag. Jag har också några stycken, jag fick ta fram en egen färg. Det här blir då också lite reklam från Gloss Gods som vi pratade om tidigare. Det här är mitt lab, mitt senaste lab sample på den. Och den som då heter Gräs. Den är permanent, det är inte egentligen en collab-produkt. Jag har inte valt någon formula, inget så, utan jag har fått välja färgen. Och valt namnet och så, och jag är jättestolt över den, jag älskar den. Det är en fantastisk grön, och den har jag då tre utav. Because reasons. Egentligen behöver jag inte ha kvar labsamplet, men det kommer jag ha ändå. Sen har jag då alla deras såna här eyeliners. Jag skulle vilja organisera de här på något bättre sätt. Jag ska se om jag kan beställa någon bättre förvaring för de här. Men just nu så vet jag inte. Som sagt, det kommer någon typ av organiseringsvideo framöver. Så får vi se hur det blir. Sen är alla mina andra grejer då härifrån Gloss Gods, Mixing Dropsen, de släppte en flytande skugga nyligen. Och sen är det alla mina pigment, och de här är ju helt vansinniga. Jag tänker att jag ställer dem fint för en gångs skull. Jag brukar bara slänga i allting här igen då när det är dags. Där är mitt lab sample, den får jag försöka hitta där då. Och så, och den här kommer bara få vara så här. Den här är också för stort. Jag ska beställa, som jag pratar om där uppe när jag pratar om glitter, så finns det då en, det är ju Muji, och det finns fler, så jag ska beställa en sån om jag bara kan få tag i det. Jag tror att Muji fortfarande säljs på Lens, efter att jag kom på att de säljs nog inte längre. Men då ska jag nog göra någon typ av organisering med det. Men än så länge så får de här liksom vara kvar här. Och jag brukar ta ut hela när jag använder den ändå, så gör inte så mycket. Jag ställer den där bak. Sen är det här med pigment då. Jag har lite fler saker som borde ligga här i. Det här är skuggor. Är det en ögonskuggsbas? Ja, det här är Kajas ögonskuggsbas. Här är en av mina favoritskuggor från Clarins, men den är ju sönder som ni ser. Så den kommer jag slänga. Sen har jag, nu ska vi se här. En del av de här är så gamla, så att det här är en gammal julskugga ifrån MAC. Fan. Använder inte de här. Jag har också de här krämskuggorna ifrån Lorac. Är så jävla fina, men jag använder den liksom inte. Ja du. Julskuggorna också här ifrån MAC kommer inte jag använda. Jag har använt dem i en video. Men du ser att den här till exempel har gått sönder trots att den bara legat i lådan. Titta. Och så, alltså ja, de är jättefina. Men jag kommer inte använda dem, det är bara så. Så jag hevar dem. Krämskuggorna ifrån Ilia är jättefina. De här ska jag faktiskt spara. De är ljuvliga, de sitter jättefint. Och de, och det är samma sak med den här, det är samma grej. De sitter jättefint och är perfekt typ när man är utomlands och sånt. För att de är väldigt vattenfasta, så de funkar väldigt bra när man är väldigt svettig och så. Så de får faktiskt vara kvar.
Jag slänger ut min Rem Beauty. Har jag två eller? Mina Rem Beauty skuggor. De sög ju. Ni vet ju redan att jag inte gillade Rem Beauty överhuvudtaget. Och sen har jag också en flytande skugga därifrån. Rare Beauty kanske jag vill ha kvar. Och sen de då som var uppe i tornet tidigare. Det här är ju inte bästa. Vad heter det? Förvaringen direkt ska jag säga. Men jag vet inte riktigt vad jag ska ha annars. Som sagt, organiseringen med ny... Med ny... De här är för sig glossgadsgrejerna. Även om de i utgångna skulle kunna ligga vid de andra glossgads... skuggorna här bak. För det är ju fortfarande glossgads. Men de här får vara kvar som sagt. Fuck it. Jag ska göra någonting bättre förvaring med de här. Men just nu så får de bara vara i den grejen. Här har jag också browlift grejer. De ska jag lägga bland brynfärgerna. Ska jag göra. Sen har jag en tom förpackning med flare lashes. De behöver jag inte ha kvar. För den är tom. Även till brynfärg. Den lägger vi också där borta. Här har jag en tom liten akrylgrej. Jag tänker att jag kanske kan ha de här till mina smycken eller någonting. Om jag behöver någon gång. Det här är svårt. För nu vet ni. Det här är jättesvårt. Här på sidan så har jag, lite sådana här stenciler. Jag vet, som man, om man vill göra swatches och sånt på, jag gör inte så mycket sånt längre, ni brukar inte bry er. Men jag har lite kvar sådana. Sen har jag lite sådana här fejktatueringar. Lite kristaller av olika slag. Det finns alltid ett tillfälle där man kommer att vilja ha sånt. Så jag låter det vara kvar. Jag har lite av mina favoritögonskuggsbaser. Har jag alltid till vänner, familj, whatever. Det här är Crease-killen då ifrån Gloss Gods. Jag använder i regel på mig själv färg nummer 3. Och sen har jag också alltid en P. Louise Eyeshadow Base. Och det är Rumor 02. Som jag... det är ju min tidigare favoritögonskuggsbas. Fortfarande fantastisk. Förlåt om ljuset är lite sådär. Det är jättesoligt nu ute bara för det. Ni ser ju solen! Men oavsett i alla fall så har jag alltid backups på det. Jag fyllde på sist när de hade erbjudande på ögonskuggsbaserna. Sen har vi då den här. Du vet, jag använder aldrig någonting ur den här. NYX ögonskuggsbas. Beauty Base ögonskuggsbas. Den där från NARS är faktiskt ganska bra. Makeup Mecca också. Där hade jag en öppnad P. Louise. Det här är den mörka från Revolution. Den kan vi slänga. Wet n Wilds är riktigt bra också faktiskt. Jag jobbar ju med dem också lite nu i vår. Så den kommer behöva. Lorac kan vi slänga. NYX. Alltså jag använder inte de här. Rare Beauty kanske finns ett användningsområde. Smashbox har bytt förpackning. NARS är i alla fall en av de bästa genomskinliga. Linda Hallberg, eller LO Cosmetics variant, är inte en favorit hos mig. Men jävlar vad jag älskar den på alla som är lite oljigare. Och det är återigen en sån där bra grej att ha till typ när jag sminkar mina vänner och sådär. Vilket jag ändå gör ganska mycket. Och när jag inte orkar slita fram mitt alltså, typ när jag sminkar någon när jag är packad typ, så vill inte jag dra fram mitt professionella makeupartist. För jag vill inte bryta hygienregler liksom. Så, ja. Här är också en tom brun, eller vad heter det? Fransförpackning. Här har jag en liten eyeshadow duo ifrån Lumene. Den lägger jag upp i ögonskuggs. Ja, här uppe längst upp. Fixar det sen. Här hade jag, det här är ett par av mina favoritfransar. Vad kul att det fanns det. Vad har vi här då? Nu ska vi se här. Här bara ligger det massa grejer. Bacon, bacon. Nu ska vi se. Brow gel mascaran ifrån LO Cosmetics. 24 Brow Setter från Benefit. Ögonskuggsbasen ifrån MAC är faktiskt ganska check. Här är en krämskugga ifrån Sigma. Och en krämskugga ifrån Laura Mercier. De här är ljuvliga. Återigen för såna här snabba lukter. Man vill bara se lite put together. Men de lägger jag bak i den här pigmentlådan som jag pratade om tidigare. Micro Brow Pencil från Kaja kanske vi ska ha kvar. Isadoras var ju... Crap, för den är färgen är så jävla ful. Den ska jag prata mer om i en typ så här testa sämst smink grej lalala. Fenty Beauty's Brow Wax är också riktigt bra. För att lägga här bredvid. Den här är nog gammal. Den slänger vi.
Art Deco är trevlig, Rapids är trevlig. Den här är nog gammal också, det är Milk Makeups mascara. Jag vet inte varför den har hamnat här. Mascaror och sånt har jag i regel på mitt sminkbord där jag sitter och sminkar mig. Så, ja, den kommer jag slänga för den är säkerligen gammal. Sen här då. Åh, herregud. Ja, ni. Vad har vi här? Nej. Nu du. Gimme Brow har vi alltid kvar. Boy Browen är gammal, den måste vara gammal. Den är inte gammal. Kaja har vi kvar. Florence by Mills slänger vi. Milk är gammal. Illa Maska är definitivt gammal. Bare Minerals är definitivt gammal. Den här är inte gammal Nyx. Den här var med i kategorin för bästa brunprodukt 2022. Och jag sitter i juryn för den på Daisy Beauty Awards. Så den är ganska ny. X-Brow är från X-Lash slänger vi. Indie Beauty görs inte längre då. Jag kommer spara Kaja. Och är det här Browton så är det färgat eller? Nej. Om jag använder bryngelé från Benefit så gör jag den här. Som jag pratade om. Browsetten. Den här tar jag också bort. Take a Brow från Barry M skiter jag också i. Fan, det blev många ändå. Så jag använder ju mest mina brunvax. Och de ligger ju i mitt sminkbord. Men det finns definitivt ett användningsområde för brungeléer. Och jag har börjat gilla den här lite mer nedtonade brunet igen. Samma saker går upp och ner, hörni. Nu kan vi se här. Vad vi har. Kylie kan vi slänga. Byredo sög i röv. Här har vi lite Benefit om det. Superior. Den här är också jättebra. Brow Blade från Urban Decay. Men Urban Decay vet vi pratat om färdigt. Fine och Fluff är fin ifrån MAC. Där har vi en till sån. Huda Beauty använder jag aldrig. Epic Ink Liner. Den lär ju vara skitgammal. Ifrån Nyx. Eftersom den ligger här då. Eyeliner har jag också borta i bordet vanligtvis. Den där använder jag inte längre. De har en ny variant av den. Där pratar den där Isadora igen. Jag ska berätta mer om dem i en annan video. Glossier gammal. Lash serum gammalt säkert. Gammal. Kylie vill vi inte ha. Den här är nice från LO Cosmetics. Borde använda mer. Charlotte Tilbury är också nice. Rare Beauty kommer jag inte ihåg vad jag tyckte ens. Du, den måste jag testa igen. Den har jag glömt bort att de hade. Den ska jag definitivt testa. Åh, LO Cosmetics vita är skittrevliga. Lift och Snatch är också trevliga. Browliftet ifrån Persley eller vad fan det heter är också bra. Dålig. Wet n Wild får vara kvar. Art Deco får vara kvar. Är det här eyelinen ifrån från Rare Beauty? Jag tror den här jag letat efter. Om den inte har torkat ut så ska jag ha den kvar. Nej. Sensai, Milani. Nej, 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 nej. Här är bryn. Den här har jag använt en del ifrån Rare Beauty faktiskt. Jag älskar inte puderprodukter till bryn längre. Men om jag gillar ett lite mjukat bryn nu så kanske jag kommer vilja ha det. Så jag lägger en bland bryn. Jag har lite brynpuder där sen. Men det här är i alla fall gelé och gelé. Det här var allihopa pennor, va? Jajamän! Okej, brynpennor, mycket mindre. Bryngeléer, mycket mindre. Ögonskuggsbaser, här har jag också Glitter Glue från Beauty Act, jättebra, den lägger jag där. Jag har också en bryngelé från Charlotte Tilbury som får vara kvar, den är ganska ny. Jag gjorde det bara i en video här i höstas någon gång, tror jag. Oj, den får vara kvar. Penna. Physicians Formula, fuck it. Här har vi en till ögonskuggsbas ifrån Benefit, den är jättebra. Den här suger röv, Hourglass Veil Eye Primer. Den ska vi också ha till en sån här riktig skräpvideo. Här har jag en Single Power Eyeshadow ifrån Isadora. Jag har två färger. De är så jävla fina. Shit, jag gjorde en video på de här nyligen. Där jag testade nytt smink i en video. Och då testade de här, de är så fina. De lägger här bak vid singelskuggorna. Brow-grejen ifrån PS suger röv. Art Deco Powder då. Den ska vi ha kvar. Ska vi se här. Ögonskuggsbasen är från Art Deco. Men den är i en liten burk. Inte så smidigt. Lottie London Powder. Den ska ju då vara
i en helt annan. Det är en sån här mini dock. Så den lägger jag i min lilla minilåda som jag har tillverkat ju. Gud vilken kaotisk låda. Slänger båda Natasha Denona gel eyelinerna. Alltså jag använder dem inte. Fuck it. Brow pomade från Benefit använder aldrig. Push up brow soap från Beauty Bay använder aldrig. Också en gel eyeliner från Natasha Denona. Fuck det. Jag använder inte tillräckligt mycket brynprodukter. Alla de här läppmaskerna måste vara så jävla gamla. Och jag använder dem aldrig. De jag använder ligger i mitt bord. Så jag slänger dem allihopa. De tar bara plats och är bara i vägen. Brow soapen från Makeup Mecca är ju galet bra. Men älskade... Åh, jag har en ny här. Colorless. Älskade den svin mycket för. Oj. Ja, nu åker jag runt här i en party. Den får definitivt vara kvar. Det här är mitt favoritbrynpuder då. Förutom Makeup Store som jag ska visa snart. Det här är Anastasia Beverly Hills. Och jag har hela browbooken också. Men där ligger mitt professionella makeup artist kit. Den ska jag ha kvar. Iconic London Soap. Nej. Jorat Soap. Nej. Fuck det. Här har vi en Perfect Primer ifrån... Gloss Gods. Jag lägger den här borta på pigmenten. Jag la ju dem också ju uppe bland glitter. Så har jag en sån här också. Jag tror också att jag har en i mitt sminkbord. Men den här är så jävla bra. Den fäster pigment, glitter och sånt så fint hela dagen. Och den är faktiskt ganska lik den här som är från Carla Cosmetics. Men oavsett så föredrar jag Perfect Primer. Sen har jag... glue från Makeup Store och Mixing Liquid. Jag har Inglot Duraline. Jag har gamla Mixing Liquiden. Den är bara så jävla fin förpackning, så jävla nostalgi. Art Deco Magic Fix som gör allting vattenfast. Alla de här sakerna kommer jag ha kvar. Och sen har jag en Groundwork Pro Longwear Paint Pot som jag kommer slänga. Nej, vet du vad? Det är en Back to Mac kommer jag på. Gud, jag borde verkligen samla ihop Back to Mac-grejerna. Kommer jag på nu. Rensar ut den här lite grann. Men jag tror att jag lägger alla de här uppe, nu när jag tänker efter, jag tar mixing liquiden också ifrån Gloss Gods, uppe i en sån här, uppe i tornet, förstår du, vi pratade om tidigare. Alltså där glitterglue och sånt är, förstår ni? Eller där glittren är. Fan, nu hårde jag saker, den här är ju, det här är slut alltså, helt slut. Men jag har sparat en för fin förpackning, men jag har den nya förpackningen. Slänger den. Mixing liquiden ifrån Makeup Store är ju en otroligt unik produkt. Nu finns det folk, alltså nu finns det företag som gör liknande produkt. Men ett tag så var det liksom det enda i sin sort på hela marknaden. Gud vad skitigt det var i den här lådan. Jag har tagit fram dammsugan och dammsugit du lite, men ja. Sen har jag då stora paletten ifrån Makeup Store. Stora paletten ifrån Benefit. Den här är ljuvlig. Oj. Här är en liten... Det är både med pomader och... Eller pomader och brynskuggor. Faktiskt riktigt bra att ha. Lilla brynskuggan från Rare Beauty får vara kvar. Urban Decay slänger vi ut då. Eftersom Urban Decay vill vi inte använda då. Eller vi kommer inte använda. Jag skulle hellre vilja ha... Jag ska ha dem i den här. Eftersom jag har rensat ut så bra här. Makeup Store. Vänta, vet du vad? Jag tror att jag lägger det ner. Jag gör det. Oj då. Vad är det, Margareta? Åh, vet du vad? Jag tror att jag gör det här till min bryngrej. Jag lägger ögonskuggsbaserna bredvid. Så gör den här till min brynlåda istället. Lilla Art Deco-grejen kan få vara där också. Då är den här helt tom. Förutom allt skräp då. Och det kan ju vara bra, för då tror jag att jag lägger alla mina pennor i den här stället. Den här lilla plockar jag då ut lite. Här då, så är det lite blandad kompott. Här är en gammal mascara, den kan vi ju slänga på en gång. Skuggor, krämskuggor, lägger vi då i den här pungen här bak. Jag kommer bara behålla dem öppnade, för att jag använder dem inte tillräckligt. Jo ja, men de här har jag använt allihopa. De här är jättefina, det är Glow Shots ifrån NYX. De lägger vi i. Fan, den här förpackningen är ingen bra, men jag lägger dem där. De här, nu ska vi se här. De här Chubby Sticksen är från Beauty Acts julkollektion. De är jättefina, men de har väl utgått då. Men jag sparar dem lite till och ser om de har utgått på riktigt. Okej. Okay. Jag ska försöka göra det här ganska snabbt. Wet n Wild pennorna får vara kvar. Såklart, de jobbar jag ju mycket mer nu som sagt. Duff kommer jag slänga ut eyeliner.
använder aldrig. Physicians Formula kommer jag slänga ut. Alla de här, den här är fräsch. Det är Liquid Liner från Beauty Act. De här Colourpop-pennorna kommer jag slänga ut. De är gamla och jag använder dem aldrig. Det här var en limiterad MAC-penna. Använder aldrig. Det var en till Duff Lashes-grej. De här finns inte att köpa längre, va? Det här är Isadora slash Cherry. De är skitfina. Här är en blå eyeliner. Det är en grön. Det är en lila. I och för sig så har jag inte så mycket flytande liners. Så jag kanske låter dem vara kvar. Alltså jag, de finns inte att få tag i längre. Men det är alltså med artisten Cherry. Hon är jätte... Hon, vilken fantastisk kvinna. Men... jag tror kanske att jag sparar dem. För att jag har inte så jättemånga i kategorin. Och ibland så bara vill man ha någonting så jävla specifikt. Det är en röd, det är en brun. Jag använder dem en del när de kom, alltså. Så är det med det. Nu ska vi se här. Alla, vad är det här då? Epic Smoke Liner ifrån NYX. De är ganska nya. Alla mina LO Cosmetics-pennor använder jag ju allra mest. Alltså överdrivet mest av mina kajaler. Men de börjar bli lite slitna, alltså. Men jag har börjat slänga ut dem när jag vill ha en specifik färg och jag märker att de är torra. Då har jag slängt ut dem då, förstår ni? Och det har jag redan börjat med. Så att jag tror att jag kommer fortsätta med det istället för att sitta här och gå igenom dem. Men LO Cosmetics variant är min favorit. De här från Glossier är också jättetrevliga. De är ganska nya, jag köpte dem i höstas någon gång, tror jag. Man ska vara kvar, jag köpte tre då. Eller kanske fyra. Art Deco är bra. Den här från Natasha Denona slänger jag för den är gammal. Här är också en gammal flytande eyeliner från Surratt, den slänger vi. Sigma skiter vi. Har jag ens använt det? Ja, det har jag en gång kanske. Fuck det. De här UV-linerna har jag tänkt tusen gånger att jag ska använda, men de är ju liksom fortfarande inplastade liksom. Jag kommer aldrig dit. Så jag ger bort allihopa. Till någon i min närhet. Åh, vad har vi mer då? De här är jättefina från Isadora. Flytande liner från Anastasia, gammal. Epic Inkerna är också gamla ifrån NYX. Där var en öppnad sån. Lite LO Cosmetics. Epic Ink är gammal, Liquid Liner gammal, Glossier Liner gammal. Fräsch, fräsch. Släng. Ja, här var en till Glossier. De är jättetrevliga faktiskt. LO Cosmetics, LO Cosmetics. LO Cosmetics, fan vad de är lyssna på. Oj, oj, oj. Riv ner allting för all del, Margareta. Don't... You don't care about anything, bitch. Fuck you. Okej, förlåt, jag ska sitta och prata med mig själv. Eller det är ju mitt jobb att sitta här och prata med mig själv för sig, men... Det känns ju som att jag pratar med er, sir. Wow. Men för helvete så gör jag det igen. Ja. Lyko slänger vi. Kaja jävla pissskuggor, men jag ska spara dem för preferens. Nu ska vi se här, lite plats på de här. Prince-kollektionen ifrån Urban Decay slänger vi. Urban Decay slänger vi. Art Deco får vara kvar. Här har vi med Kaja. Isadora är fin, den här gammal. Marc Jacobs Beauty finns inte ens längre. Natasha Denona är trevlig och de här är inte så gamla. Urban Decay slänger vi, limiterad från MAC slänger vi, Art Deco behåller vi, Charlotte Tilbury. De här är från Kajas julkollektion, eller adventskalender, är sjukt fina. Måste använda dem mer, men det är typ mer av en krämskugga, så de får hamna där. Urban Decay, Rem Beauty. MAC limiterad, Colourpop limiterad. Gammal NYX Epic Ink, den får vi slänga. Här är en läpppenna från Charlotte Tilbury. Då lägger vi någon annanstans. Den är fin. Illia gammal. Marc Jacobs finns inte. Urban Decay. Prince-kollektionen. Älskar kajalpennorna ifrån All I Am Beauty. De är sjukt trevliga. Jag har de andra färgerna i mitt skrivbord faktiskt. Jävlar vad fina. Art Deco var kvar. Marc Jacobs finns inte längre. Jag slänger de här. Mer fullt. Oöppnade från Isadora. De är trevliga. Så de andra färgerna har testat. Den slänger vi. Pixie, Hello Kitty, Kylie Cosmetics, who cares? Gamla Glossier-pennorna slänger vi. Too Faced slänger vi, den har vi kvar. Den är uttorkad, LO Cosmetics. Eyeliner ifrån Depend, bra men uttorkad säkerligen. Gamla
Glossier. Marc Jacobs finns inte längre. Gammal, Isadora, Urban Decay skiter vi. Limiterad, MAC skiter vi. Urban Decay, MAC, Urban Decay, Rem Beauty. Skit och skit, I don't know. I don't care. Vilken jävla skillnad. Har ni varit med om magen? Eller om maken? Om magen, nu är det. På en mer cutthroat utrensning eller? Det betyder översättningen är så fucking trött på att ha så fucking mycket grejer. Det är liksom översättningen på det hela. Så och så och så. Jag tror att jag drar den här så här. Får den plats på längden tror ni? Nej, jag gör den fan inte. Aj, man får stå så här. Vad fint, hörni. Jävla så tjusigt. Och jävla vad jag rensar ut. Den här använder vi någon annanstans. Och så ser den här lådan ut. Och den var ju fan katastrof innan. Sjukt bra jobbat. Sista lådan, jag tänker inte ens att jag flyttar er. Jag kanske gör lite så här. Va? Åh, får ni se mina mjukiskläder och mina smutsiga. Det här är mina sminkmjukisbyxor. Här är mina fransar. Jag tror inte att jag kommer rensa ut så mycket. För att jag går igenom ganska mycket fransar. Men jag tänker att jag organiserar den här ändå. Så vi kör en liten uppspridad organisering på den här tycker jag. Tack för att du kikar på den här delen utav rensa smink med mig. Det är tre sammanlagt, missa inte de andra. Det är så roligt att rensa ut smink och jag har fått så mycket utrensat. Jag hoppas att ni har gillat den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Det betyder jättemycket för mig. Tryck jättegärna tummen upp och lämna en kommentar också om du tyckte att den här videon var bra. Så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!